Almost exactly 10 months ago, we received a mission from Chairman Chu that we should build a car that shows the benefits of using in-wheel motors, and it should be a car that we build from scratch. And we started off in the beginning of December with basically this mission and a sketch that was given to us from Evergrande. We had a small team, which was positive actually, because that meant we could work very fluidly, very fast, quickly making decisions and moving forward. Incredibly challenging time period, of course. It was proposing something that I don't think any of us have seen or achieved so far in our careers. Det är fantastiskt att vi får vara här och se den här bilen, det här som har varit hemligt så länge. Det är väldigt stort. Jag tycker det är väldigt roligt att det är här, att vi får visa den nu. Jag får så mycket frågor jag har fått hela tiden från de som varit inblandade. Ska vi inte visa bilen snart? Alla vill ju visa att vi har gjort någonting. Alla undrar, vad har ni gjort ens? 10 år? Och då är det jättekul att få säga att vi har gjort den här. Frank Smith heter jag. Jag är ansvarig för engineering, vehicle engineering inom Nevs. Och tänkte berätta lite hur vi fick uppdraget till projektet som vi nu ska prata lite mer om. Det började egentligen med ett rätt så pampigt möte i Hongkong på Evergrandes huvudkontor, där alla 4 europeiska helt eller delägda bolag blev bjudna för att visa sina årsplaner för nästa år. Vi hade ju med oss egentligen Pons-projektet. Vi ville ju fortsätta med det och ville gärna ha Evergrandes uppbackning för att kunna göra det, möjliggöra det. Och runt bordet satt då inte bara Nevs. Det satt Protein, det engelska bolaget som levererar in-wheel motors. Hofer, som också är en elmotorfabrikant i Tyskland som Evergrande ägde delvis. Och E-Traction från Holland som också tillverkar elmotorer eller elaxlar till lastbilar och bussar. Och även en liten delegation från Chairman Chus ledningsgrupp. Chairman Chu typiskt i en jättestol runt ett jättebord. Och det var redan i början av mötet lite mummel om vi hörde Proteins namn, vi hörde Nevs namn och jag har varit mycket i Kina så jag kunde nästan känna av att det är något som, det är någon form av skepsis lät det som. Mot er eller? Mot alla? Ja, jag vet inte. Nu är det min egen tolkning utifrån vad jag har så att säga, lärt mig om Kina-möten. Min tolkning var liksom, det ifrågasätts varför har vi alla de här bolagen i Europa. Hur långt hade vi kommit in i Evergrandes satsning på elbilar nu vid det här mötet? Hur långt var processen? De hade, tror jag, nu sviker mitt minne mig, men jag tror de har bara precis börjat med skissfasen. Så det var uppbyggnaden, vi ska bli stora på elbilar? Ja. Det var det som var planen? Ja. Lång historia kort. I slutet av mötet när vi hade visat Pons som egentligen mer eller mindre avfärdades då, så sa Chairman Chu, hörni, nu, jag vet vad vi ska göra. Ni 3, och det var då Protein, E-Traction och Nevs, ska visa mig hur bra en bil kan bli med in-wheel motors och optimerad plattform för att så integrera dem. Protein heter företaget. Just det. Som Evergrande köpte. Ja, stämmer. Hur kom det sig att de köpte den, tror du? Jag tror att de var väldigt intresserade av teknologin, för det är en ny teknologi och den har klara fördelar. Just. Men den är helt ny. Så att
den finns ju inte i produktion, eller fanns inte i produktion när vi började. Nej, Ford F150 Lightning, de funderade på att ha det. Yes. Men de hoppade av och körde de konventionella motorn in i bilen, om man säger så. Just det, precis. Och jag tror det finns en del utmaningar som man har löst på olika sätt. Och det finns också en integrationsutmaning. Vi ser att det kommer ut en hel del slangar och rör. Ja, vad är det för De orangea, det är högspänningen. Okej. Motorn går på 400 volt i det här fallet. Sen är det 2 kylslangar. 400 volt, alltså 800 volt i bilen? Nej, det är 400 volt i den här bilen. Okej. Nästa generation skulle ha haft 800 Ja, volt. för det var jag tänkte. Det är 800 Precis. volt, okej. Men den här generationen, och det var helt av praktiska skäl. Det är svårare att få tag, eller var svårare att få tag på prylar som tar 800 volt. Absolut. Sen så är det motorn är kylda. Så det går kylvätska ut och kommer tillbaka. Okej. Och sen så är det elektronik. Eftersom invertern sitter ute i hjulen också, Just det. så är det styrningen av dem som går ut där också. Och sen så har vi bromsarna som är inverterade. Ni ser, skivan sitter väldigt långt ut. Här, Det är en ja. skiva i aluminium. Aluminium. Och det ger klara fördelar då att man sänker vikten, man har en helt annan livslängd. Så att det är tänkt att det ska vara for life. Det ska klara hela livslängden. Dessutom så får man en bra bromsprestanda eftersom de här bilarna de går mest på regenerering. Ja. Och det betyder att de skivorna rostar. Jag vet inte om ni har tänkt Normalt sett, på ja, elbilar rostar ju. Alltså, om man har haft en bromsarna. bil som står still en stund Ja. och den börjar rosta, Just så det. får man en rätt taskig bromskänsla när man Ja. lägger foten på första gången. Ja, Och det kommer ju hända gång på gång egentligen i en sån här bil då. Så det slipper man rosten. Så det finns många klara fördelar. Det är lite dyrare kanske? Lite men inte stor skillnad faktiskt. Okej. En fördel är att det är mindre material totalt sett. För att skivan går att göra ganska smal och ser det är det. inte ventilerad skiva. Nej. Det Nej. beror på att den har en så god hävarm här. Okej. Normalt sett så har ju skivan ganska liten diameter. Här har den en enormt stor diameter eftersom boken sitter på insidan av skivan. Och det gör att man får mycket bättre bromsmoment på det förstår. sättet. Så för den ligger längst ut och inte längst in, ja. Precis. Ja. Så lite mindre material. Man slipper komplikationer med kylning. Och det blir lite kompaktare. Det är också en fördel med den här hjulmotorn. Till skillnad från en del andra hjulmotorer. Att det är standardkomponenter. Styrspindel och likadant fälgar är i princip standardkomponenter. Och den här, hur mycket effekt ger den här nu då? Den här är 90 kilowatt. Så vi har 90 kilowatt i varje hörn. Och det är en fantastisk möjlighet till tvåvektoring. Det är fullt moment möjlighet i alla hörn på bilen. Men det har man alltid hört om navmotorerna att mer vikt ger ju mer ofjädrad vikt. Och det vill vi inte ha i en bil egentligen, eller hur? Så är det egentligen. Ja, det är Och svårt med både alltså, vägkänslan, komforten, det där. Vi var mest rädda för komforten. Okej. Körkänslan den tyckte vi med en gång att den satt väldigt bra i den här bilen. Jag tror det har att göra med det är förhållande mellan ofjädrad vikt och fjädrad vikt. Och den är ganska tung bilen. Den väger 2125 kilo. Och en ganska hög ofjädrad vikt. Så att körkänslan är okej. Och låg tyngdpunkt naturligtvis. Spelar också in i körkänslan. Okej, så det är väldigt smart att det är tyngre bil när det är så mindre blir det här relativt vikt. Precis. Så det... Men sen var nästa utmaning komfort. Ja. Och då har vi ju ett fantastiskt chassi på bilen som hjälper oss med aktiva dämpare. Aktiv Där dämpare, man kan luftfjädring jobba och... Precis. Ja. Och då identifierar ju dämparna vilken typ av väg man kör på och anpassar sig. Okej. Så vi tycker att man har lyckats väldigt bra. Hur är det med den här övergången från regenerering till broms? Alltså det måste ta en bra stund att kalibrera det så det blir bra känsla och maximalt effektivt också och så vidare. Ja, och det ligger en hel del teknik i det också. När man har hjulmotorerna så regenereringsbromsningen kan man göra ganska kraftfull. Och den är otroligt snabb reglermässigt. Så speciellt när man har split friction, man har friktion som varierar och speciellt när det är väldigt stora variationer. Is till asfalt och sådana stora snabba variationer. Det har ju fått en fantastisk funktion både med att man har bromsningarna, möjligt att styra bromsningarna väldigt effektivt och snabbt med regenerering i första hand. Men också med den oversteer control som är styrväxeln som hjälper till att räta upp bilen när den börjar sladda. Alla bilar är ju sådana med ABS-system att om man kör med ett hjul på snö och ett på asfalt och så klipper man till full broms så bromsar inte hjulen fullt. Nej, för då skulle det ställas så här. Då ställs på tvären direkt, ja. Och det kan vi sätta mycket hårdare med den här bilen för att ratten styr automatiskt mot sladden direkt när vi sätter an bromsen.
och förhindra att den bromsar, eller att den snurrar. Okej. För en duktig chaufför klarar av att bromsa väldigt hårt. Om man kör visst. utan ABS-bromsar så kan man klippa till rejält. För man ser asfalt där, is där, klippar till. Jag vet att det kommer att stanna. Så jag är beredd direkt att styra emot. Och det tänker den här hjärnan som vi har i styrväxeln automatiskt. Dags Så att det styra är emot, också utvecklat? Ja, ihop med en leverantör som heter Sentient i Göteborg. Okej. Som är jätteduktiga på just den här tekniken runt styrväxlar och styrning. Jag tror att vi kommer se fler bilar med de här motorerna, tror du? På riktigt? Ja, det tror jag. Det tror jag faktiskt. Inte på alla bilar. Nej. För att jag tror att just när det gäller enklare bilar och framförallt som bara driver på en axel. Ja. Då har man inte de stora fördelarna egentligen. Men en fyrhjulsdriven bil som har motorer och växellådor både fram och bak och som man vill göra torkväxling på. Det blir komplicerat med en centralmotor. Och jag tror vi kommer se en hel del kombinationer med centralmotor på ena axeln och hjulmotorer på den andra axeln. Okej. Så man kör med en som huvudmotor och en som accelerationsmotor. Har man den här bak då? Jag skulle tro det på de flesta, för då har man en mycket bättre möjlighet att köra torkväxling. Torkväxling, man kan vrida bilen dit man har den och sen så när man kör landsväg 90 kör man bara fram. Precis. Ja. Bygg ett antal bilar. Ni får välja 10, 20, 30 vad som är lämpligt. Och det ska vara rätt så produktionslik. Hur många månader behöver ni? 6? Och vi började ju skruva på oss för vi vet ju att det är egentligen omöjligt. Nej, det är omöjligt. Det är omöjligt. Men efter lite förhandling så kom vi fram till att 8 till 10 månader. Så många bilar som ni tycker är lämpligt. Och ni ska få en skiss av vår designavdelning nästa månad. Och sen åkte vi till flygplatsen efter mötet på kvällen. Och jag tänkte, nu ringer vi Peter Dahl, vår allra bästa projektchef. Och då ska han få veta att han har fått ett uppdrag.